C'est tout un mal bas. Kom igen Malbas. Ja, hes är fan också. Håll den så bra. Jag får komma så. Allt är utgång. Retur en Malbas nu. Retur en! Gånga min. Kom igen Malbas. Pappa, jag pallar inte att hålla den här länge till. Härligt André! Det är jag som har lärt han det. Det är svärt det jag. Det är svärt det jag. Mycket bra pass. Ja, pass, testa. Push, testa.
tre poäng här. Det är fult, André. Daniel, filma, snälla. Kom igen, Maltas! Heja, Maltas! Heja, heja! Defense, Maltas! Defense, defense! Defense! Ja, en far. Thomas. Nummer 8. Binyam. Hans andra far. Så långt fram. Inte igen. Kom igen, Malbas. Vad gjorde du? 22, 18. Då är det bättre än ingenting. Stoppa det. Nej.